Folk tror inte att man pluggar och håller på med hästar. Det är ju kanske en dröm att kunna göra någonting man brinner för inom jobbet också liksom. So we are a group of people gathered to build a jump for the Gothenburg Horse Show. Hindret innebär att vi mäter höjden över bommen som hästen faktiskt hoppar. I första läget så är det bara att visa att våra studenter kan och är liksom duktiga på att bygga något nytt spännande. Man vill inte att hästen hoppar liksom så högt som möjligt över hindret. För det är bara dåligt för alla hästens leder och sånt där. För sensorerna kommer sitta här och då kan inte kransarna ligga close on. Så då måste vi få ut dem lite. Vi använder tre olika sensorer. Så vi har sensorer som känner av höjden där hästen hoppar över. Vi har också sensorer som känner av ifall bommen åker ner. Och vi har också en rörelsesensor som känner avståndet vart hästen befinner sig mot hindret. Det speciella med det här projektet är att det har varit skapat av studenterna. Vi har haft hand om allting från ställningar till leverans. Vi gör ju hela allting runt om. I förlängningen tror jag att man kan se det här som en träningsredskap, att man kan lära sig hur långt över som hästen hoppar och därför helt enkelt undvika att hästen tar i för mycket och slösar kraft på att hoppa för högt över. Forskningen kan vara till stor nytta för idrotten, men det är också så att idrotten genom sin vilja till utveckling ger oss forskare väldigt mycket tillbaks. Vi älskar ju att se vår kunskap komma till praktisk nytta och inom idrotten finns det många härliga svåra frågeställningar för oss att ta oss an. Alltså egentligen tror jag att man kan relatera nästan alla utbildningar på Chalmers till häst på något sätt. Nu när Chalmers har sin sportsatsning, där hästdelen är den största faktiskt hittills. Ja, och sen även alltså att det går att blanda sitt intresse med alltså skola. Det går ju att hålla på med hästar och gå på Chalmers. Det går att kombinera som det här och skola. Och, alltså det funkar ju uppenbarligen.